Okay. Good morning. I'm currently in Canada and I've been here for 6 months and I haven't seen Truls in longer than that because he didn't come and say goodbye to me at the airport, but I'm gonna surprise him. So we're heading to Sweden and surprising my brother. At my house and I'm outside and my mom here picked me up from the airport, so I'm gonna pretend to be a food delivery thing. Or you told him that he was gonna open the door if it knocks and my dad is in the basement playing guitar, so hopefully he opens up. Samtidigt som detta hände så står jag nu i källaren och håller på att skicka in massa töntiga snaps till min flickvän som ser ut så här. Oj, nu kommer Shit. Nej, jag visste det! Jag frågade mamma igår. Jag frågade mamma igår kväll, hon var helt tyst. Tydligen så pratar vi svenska i bloggen, men det visste inte jag, så nu har jag gått lite på internationell. Jag älskar att Felicia bara är med i bloggen från och med nu. Jäklar vad du överraskade mig, Felicia. Det där var helt sjukt. Alltså jag blev så sjukt överraskad. Det här är i alla fall en vecka senare från när vi spelade in det här. Jag har varit lite lazy. Den här coronakrisen har varit sjukt. Det har inte kommit någon vlogg nu på en månad vecka typ. Sjukt. Jag driver företag och att driva företag under coronakrisen är inte det bästa. Hälften av alla kunderna har bara sprungit iväg. Så jag har behövt jobba istället för att filma. Så det är anledningen. Vi var i Engelberg i alla fall och sen så kom Felicia hem efter det. Men Felicia överraskade inte bara mig. Jag och Felicia överraskade Flippa tillsammans. Och det var typ ännu sjukare. Vi kommer få se senare i den här videon. Men nu är vi alltså uppe i Åre. Och här så är vi ska se lite på stan hur det ser ut under corona här. Så häng med! Så Felicia, det här är alltså min syster som ni fattat vid det här laget. Hon kommer vara med i filmerna mycket nu. Åre torg är helt tomt. Alltså mitt på Åre torg. Två personer. Ja. Tre med oss. Kolla det. En där. En där. Och en här. Och sen, ja, det är en till där. Fyra personer med oss. Ja. Det är typ stängt överallt också. Butik har stängt. Sitter lappar på alla butiker om här. Man får inte ta en öl och hålla i handen. Måste ni sitta ner. De stänger här på måndag också. Ja. Den här överraskningen är sjuk som vi ska visa. Den var så jävla lyckad. Flippa blev helt. Nej, men alltså, det var så mycket känslor och alla känslor på en och samma gång. Ja, så jag tänker att nu ska ni få se hur hela den överraskningen gick till. Vi har en flyttkartong som ni knappt ser i den här bilden. Som är stor. Men den är så stor är den inte. Jag ska sitta i den där. Ja, det som vi ska göra är helt enkelt att gömma Felicia. Så Flippa kan ta upp kartongen så här. Och gjorde du sönder den här nu? Nej. I alla fall, Flippa är på väg hitåt. Jag har henne på platsinfo. Vi har delat varandras platsinfo, ja. Så jag kan se hon är någonstans, vilket är jättebra nu. Mm. Så hon är i Solna hos några kompisar. Ja, nej, men det är hon som har faktiskt requestat det här. Okej. Jag tycker alltså att Lisa ska rymmas i den här kartongen. Som ni ser så är det typ precis att hon kommer rymmas. Ja. Nu testar. Men det, alltså, du går ju typ ner i den. Men jag har testat den. What does the duck say? Quack. Ja, men i alla fall, det går ju typ, men... Nu börjar det närma sig. Flippa är ungefär 3 minuter bort. Felicia, hoppa i. Nu sticker du ner. Äntligen. Jag har en överraskning till dig. Du har en överraskning? Ja. Vad är det här? Är det något ätbart? Nej. Nej. Jag har alltså filmat en vlogg som jag ska... Överraskning är typ en del av vloggen. Okej! Okay. Det är den här lådan. Nej. Ja, men det är det. Hur sjukt var inte det? Alltså, jag tycker det är fett roligt. Det är riktigt roligt att överraska. Ja. Men nu är vi i alla fall i Åre och det är snöar här. Så det kan nog bli lite bra skidåkning. Det är inga människor här heller. Systemet stänger ju om 4 dagar, typ. Så vi har 4 dagar på oss att åka i liftarna. Stay tuned, här kan ni se någon film, här kan ni prenumerera.
Så ses vi.